första vice ordförande. Ja, och Tom Andersson, jag då, tekniskt kommunalråd för bland annat kollektivtrafikfrågor. Och Peter Skoglund, stadskansliet, översiktsplanerare, huvudsakligen kollektivtrafik och infrastruktur. Och skälet till att vi har kallat till presskonferens idag är att vi ska presentera ett förslag kring hur vi förbättrar kollektivtrafiken kring Hulta Tandared. Men innan jag går in på det, kort bakgrund i alla fall kring de förändringar som nu genomförs i kollektivtrafiken i Borås, eller som genomfördes i december månad. Det är ju så att vi har ju höga ambitioner när det gäller kollektivtrafiken i Borås och har en lång tradition av många resenärer i kollektivtrafiken. Och det är vi stolta över, och det här är en väldigt viktig framgångsfaktor för staden att vi också har en fungerande kollektivtrafik. Samtidigt som det är naturligtvis på det sättet att staden förändras hela tiden. Bostadsområden byggs ut, arbetsplatser förflyttas och man ändrar karaktär på resan. Vilket gör att vi behöver göra ganska stora omläggningar, kanske var tionde år utav kollektivtrafiken. Och en sådan omläggning är ju i huvudsak genomförd nu i december månad och kommer att fullföljas även nästa år. Och när vi genomför de stora omläggningarna som vi nu gör i samarbete kan man säga med Västtrafik, så är det ju så att de allra flesta, ska man inte glömma av, får det ju bättre när det gäller kollektivtrafiken. Och det är kanske inte alltid det som hörs i den allmänna debatten, utan oftast om naturliga skäl så blir det de som får det sämre som reagerar på kollektivtrafiken, medan de som får det bättre kanske inte hörs i den allmänna debatten. Men det ska man ändå med sig i sammanhanget, att vi har fått en betydligt bättre kollektivtrafik i Borås sedan omläggningen. Och de stora, tunga kollektivtrafikstråken på Sjö och på Hässleholmen, så har vi fått betydligt bättre trafik. Och vi ska också vara medvetna om att det här är ju ett stort system som ska hålla samman, där kommunen har kostnader på kanske 100 miljoner kronor varje år. Men på ett område upplever vi att man inte har klarat, eller några områden upplever att vi inte riktigt har klarat av detta. Det ena presenterade vi kort förra veckan med gäller Kinnarumma-trafiken, och där man nu får en direktförbindelse in till Borås. Den andra delen som vi idag vill presentera, och som är lite mer komplicerad i sin karaktär, är trafiken på Hultared och Trandared. Där vi via Västtrafik har fått ett förslag på hur man löser den situationen som senare ska presenteras. Men det må bli något detaljrikt, men det har i grund och botten funnits fem problem för trafiken på Hultared och Trandared så som den utformar idag. Det första problemet är att gamla Sörmarken, Sambandsgatan, har ingen trafik. Andra problemet är att de delarna som, vad blir då, södra delarna av Hulta kan man säga, har inga direktförbindelser med Södra torget, och det upplevs som ett stort problem. Det tredje problemet är att linje 4, som idag går från Brotorp upp till lasarettet, har haft ett lågt resandeunderlag, har vi redan nu kunnat konstatera, och det är viktigt att skapa en förbindelse med Södra torget, eftersom det här var, har vi nog dragit erfarenheten, inte den mest lyckade lösningen att låta den stanna på lasarettet. Det fjärde problemet är att linje 4 har idag, för att använda faktaren, för kort omloppstid, det vill säga bussen hinner inte runt på den tiden som utsatt. Det saknas en minut, så någonting måste man göra för man håller inte tidtabellerna. Och samma problem upplever man när det gäller linje 2 som idag slutar på Trandared. Och utifrån de här fem problemen så har vi bett Västtrafik att hitta en helhetslösning på problematiken på Hulta Trandared. Och en sådan helhetslösning har de presenterat idag, eller presenterat i veckan. Och det tänkte jag att Tom skulle få redovisa kring hur den lösningen ser ut. Ja, vi har ju under den här tiden sedan omläggningen har varit, fått in en hel del klagomål. De flesta har ju varit från befolkningen i de stadsdelarna som har blivit berörda, men även chaufförerna när det gäller tvåan och fyran och ungdomstiden var där, att det är svårt att köra. Klagomålen har mest då gällt det här området som vi behandlar idag. Det är linje 2 och linje 4. Sen har vi ju då haft ganska mycket när det gäller Sambandsgatan, trafikeringen, att den har försvunnit där. Linje 7 är också en av de problemområdena som man har, där man har förlorat en hållplats. Linje 7, var går den? Hällviksborg. Man behöver då gå för en backe i dagsläget. Det har väl varit lite problem. Det vi vill göra då, det är att vi kommer utöka linje 2. Jag hänger på.
bör lägga de här bredvid varandra så man ser att de är hopkopplade. Linje 4 kommer då... Ja, det här är den gamla trafikeringen. Ja, det är den som gäller idag. Mm. Den här linjen som har gått från Brotorp till sjukhuset, den kommer plockas bort. Istället då så kommer tvåan... Är det två turer per timme som den då kommer trafikera? Och då kan vi lägga på den 9, tror jag. Så vi har den nya lösningen. Ja, det kan ja, det blir ja, egentligen är det ju så att den fortsätter precis som den här fyran och så går den ner till Södra torget. Så ser det ut. Och det kommer då vara två gånger per timme som den kommer gå den vägen. Linje 2. Ja. Linje 2. Och så kommer den gå in på Sandvallsgatan också och vända in på Sandvallsgatan. Sen kommer starta på Södra torget upp till Husbondegatan och sedan kommer den gå in på Sandvallsgatan fortsätta över Hässleholm med lasaretten ner till Södra torget. Precis. Långsamt. Men efter Husbondegatan så går den. Så går den längs med, då ska vi se vad den gatan heter den nästan. Det är Trandarensgatan heter den. Ja, Trandarensgatan. Och där svänger den in då till Sandvallsgatan och så går den vidare. Hässleholmen. Men en viktig sak i det här också, det är att det blir en stor skillnad för den här linje 4. Den har ingen kvällstrafik, den har ingen trafik på lördag och söndag. Den har ingen nattrafik på fredag och lördagarna. Och det är ju därför vi gör den här omläggningen, för tvåan har ju den här trafiken. Så att nu kommer de att få en fullständig stadstrafik i det här området. Vi kan väl göra för att... Den gamla linje 4 hade ingen helg- och kvällstrafik. Nej. Och det kommer inte ha i framtiden. Jo, det är ju det den får nu. Det får den nu, ja, okej. Det vill säga, Annette har ju, som vice ordförande i kommunen, har ju dessutom en bakgrund, ska jag säga, som ordförande i Trandarens kommun. Då kan jag också beskriva det här, tror jag, lite grann ytterligare utifrån det perspektivet. Jo, vi har ju under lång tid fått påtryckningar ifrån de boende, både på Trandared och på Hulta, att man upplever att över olika tid så har man fått förändringar, försämringar i sin kollektivtrafik. Det vi såg när kommundelen fanns så var det också att det ställde till det för de anställda som skulle åka emellan olika verksamheter inom samma kommundel. Och nu är det ju inom stadsdelen också att man var tvungen att ta sig in till Södra torget för att många gånger och det blev långa restider. Jag ser ju det här som är väldigt positivt att vi har kunnat hitta den här gemensamma lösningen för Trandares bornas bästa, Hultabornas bästa, att knyta ihop de två stadsdelarna, Trandared och Hulta. Att föräldrar har nu möjlighet om det är fullt inom barnomsorgen kunna få förskoleplats på Hulta Inga till exempel och på ett smidigare sätt kunna använda sig av kollektivtrafiken. Det blir någon förändring nere på Brotorp genom att linje 4 då egentligen dras in, men där har man ju linje 11 som får ytterligare en tur på morgon för de som arbetspendlar. Och det ingår och linje 11, den går också till Södra torget. Den går ifrån Brotorp till Södra torget. Man kan säga att linje 11, huvudsakliga uppgift som man tar, den innebär att elever som går på Trandareskolan måste ta sig till Trandareskolan ifrån Brotorp och då åker man linje 11. Vår bedömning och erfarenheten är att de allra flesta som ska till Södra torget använder idag inte linje 4, för då får man byta vid lasarettet och det är lite omständigt. Då går man ner inte så många meter ner till Gångastvägen och så tar man bussen ifrån Dakafors och Gångast in till Södra torget. Så huvudsakliga användning är att man byter skolan. Får jag bara fråga en sak? Linje 4 den försvinner helt då? Den försvinner helt. Och så istället kommer hela linjen heta linje 2? Ja. Peter, jag har bett Peter, han ska hämta nu så ni får exakt, de är visserligen handritade skisser, men så ni får det som blir aktuella, för det är de gamla trafikeringen. Så jag tror att inte minst fotografen så är det bra för mycket. Och sen ligger väl ärendet som sådant ute nu på hemsidan också. Mm. Så att handlingen som ligger som ärendet på kommunstyrelsen finns att ta del av också. Sen till sist som är mycket information. Så, ja, som ni förstår så är detta en stor satsning nu som vi gör på det här området Hulta Trandared. Dels genom att man får en bättre trafikering på Sandvallsgatan, dels som att få en bättre trafikering på så här, södra delen av Hulta, dels som att man får en direktförbindelse ner till Södra torget. Men också genom att vi får en trafikering på helger och på kvällar, vilket vi inte har idag.
Kostnaden för detta är på årsbasis beräknat ungefär 4,6 miljoner.